Alltså jag är typ handikappad. Ja, det här är typ Sofie. En pall. Ja. Och vi är typ såhär skolan. Oj. Och så. Okej, nu kan ni. Och så. Och så. Och ja. Och så ska vi ha en musik. Så. Kan jag inte? Och vi typ handikappade. Kolla. Ja, Och en så. pall. Och kolla, eller en Ja, ha det- papper i. Det Kolla, är en soptunna. Kolla soptunna. Nej, men kolla här. Kolla mina En skor. pall någonstans här. Alltså jag ska på mig det här idag. En liten pall. Ja, och så. Och så ska vi... Och så. Det var typ det jag vill säga. Eller så här, ja, vill du vara kvar i bil? Är det bil? Ja, men alltså vi måste typ gå nu för vi har typ så här navelstring. Ja, i alla fall. Ha en bra stund.